Det står faktiskt fotogen kanin, 125 kronor. Antagligen så har de tagit mot fel i växeln på gula tidningen. Vi försöker med fotogen kanin i alla fall. Den står under husdjur. Det är en rörlig kamin. Vad tog med? Jag går ursäkta, jag ringer så väldigt sent. Det gäller en annons i tidningen. Är den fortfarande till salu? Den är till salu fortfarande. Det är den, ja. Är den bäst utomhus eller inomhus? Inomhus är avsedd. Ja, mina barn, de har ju en bur ute på tomten. Det är inte så bra att ha den där. Det är en eldfängd sak. Det är ju så att säga skyddsgaller och sådär. Den är ju insekt så att säga. Ja, man kan ju inte bränna sig. Man kommer inte ner med händerna eller fingrarna. Eller... Nej, lågan är ju skyddad. Är den det? Hur klarar sig pälsen på den då? Den rör sig väl på något sätt antagligen. Eller går det via metatabletter eller något dylikt? Hur man tänder den? Ja. Ja, man tänder dem ungefär som en varmvind, om ni vet vad det är. Ja, ungefär. Man lägger väl lite rödsprit i en skål och dylikt, va? Ja, just det. Och sen så får man se om den rör sig efteråt. Det är ungefär liknande för ja. Förvarande. Hur gammal är den? Ja, det är svårt att uppskatta, men det är de som kom innan varmvindarna kom. Ja, just det. Är den vit eller brun, eller är den svart den här? Den är brun. Är den brun? Ja. Ja, men det är ju, den är ju plåt alltså. Plåt? Ja. I plåt? Men jag tror att den drivs med fotogen. Det gör den väl, va? Ja, den drivs med fotogen. Ja, och så att säga går fram och tillbaka, eller? Ja, jag förstår inte alls. Det är alltså en värmekamin alltså. Ja, värmekanin, ja. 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 Den kan stå fritt alltså. Det kan göra, på ett bord eller på en, ja. Ja, det är en meter hög alltså. Åh, en meter hög? Ja. Åh, milde skapare. Åh, det är ju ett fall för Guinness rekordbok det här. Ja, det är verkligen, jag har aldrig hört talas om detta förr. Jag vet inte hur jag ska klara mina möbler för det här egentligen. En meter hög. Det är otroligt egentligen. Är det han eller hona? Det är en kameleont. Åh, på så sätt. Ja. Okej, men då hör jag mig imorgon då. Ja, gör det. Tack för vänligheten så länge. Ja, varsågod. Tack. Hej då. Hej.